Här sitter jag på bokmässan och det här är ju som ett myller, ett gytter av människor som utbyter idéer, samtalar, har lust att lyssna på varandra, har lust att förstå varandra. Det är som liksom demokratins underbara, underbara fest. Och jag har faktiskt just deltagit i ett seminarium som har handlat om allt möjligt. Läsfrämjande, bibliotekens roll, hur ska vi överbrygga bildningsklyftan med Monica Lundman Widmark. Fast tvärtom. Men Monica och jag har jobbat i läsdelegationen tillsammans också. Men varför är ni från ABF här? Vi är på bokmässan för att dels ha ett program som visar mångfalden i ABFs verksamhet. Och för att dela ut vårt fantastiska konst- och litteraturpris. Mm. Så klockan 17 ikväll, torsdag kväll, då kommer pristagaren att få ett diplom och ett tal. Och stort och fint. Men vi har ett program som pågår under hela helgen. Det värsta med den här filmen är att vi lägger ut den efter att mässan är avslutad. Så man får ju inte, jag tänker på alla som inte kan vara här just nu. Men en annan grej kommer att hända som tillkännages på söndag. Och det är att nästa år, då kommer Västra Götalandsregionen att vara värd för UNESCOs stora internationella MIK-konferens. Och det är en liten bomb som kommer brisera. Så då blir det extremt häftig mässa nästa år. Det kommer vi göra i samarbete med bokmässan också. Så det är en liten härlig nyhet. Det går framåt, inte ett steg tillbaks. Vi ses!